Nu har vi kommit till Wilson. Wilson har då ett fullt sortiment, både för killar och tjejer. Och här har vi experter som kan berätta. Absolut. Vad vill vi veta? Jag vill framförallt presentera ett nytt ortskoncept som vi har kommit med till denna säsongen. Hej, ska du prova någon klubba? Kom och spela. Idag är det ju väldigt många personer som har en stor förvirring i sin golfbag. Alltså man har väldigt många långa järnklubbor, hybrider, träklubbor som går ungefär lika långt. Vad vi har tagit fram till denna säsong är alltså woodskoncept, så att man ska få samma typ av mellanrum mellan woodsen som man får i ett järnsätt idag. För du har ju inte en person som går och köper en järnfemma från en leverantör och en järnsexa från den andra leverantören. Och det konceptet heter ett fibridsystem. Tittar vi först och främst så har du en trea och en femma, traditionella fairway woods. Tittar man sen på hybriderna så finns det en trea, fyra, femma där de är rena järnklubbsersättare. Så alltså denna fyra vi håller i handen är en ren järnfyra. Sen för att täppa till gapet mellan traditionella fairway woods och de nya hybriderna så har vi kommit med en produkt som heter Fy, som är själva fibriden. Som då är 19,5 grad och 41 tum i längd. Mm. Just så att man ska ha exakt avstånd mellan varje produktgrupp. Perfekt. I woodsystemet. Sen har ni en ny driver också. Sen har vi en ny driver också som heter Spine. Spine står ju för ryggrad. Så vad vi har gjort med driven till denna säsong är att man har tagit traditionellt huvud. Tryckt ut vikterna mot kanterna. För att få ett så stabilt huvud som möjligt. Däremot så har vi lämnat kvar spine, alltså ryggraden i produkten, för att öka bollhastigheten när du väl träffar i den. Är den bästa spelare? Porter Carrington. Rich Hook. Exakt, förra året. Här har vi järnsätten från Wilson. Två stycken, vi har ytterligare ett järnsätt, men två stycken där vi har då först och främst den som heter DI7 som står för då Distance Iron, som är våran mest lättspelta järnklubba. Bred sula och väldigt mycket vikt i sulan gör att du får lättare upp bollen i luften. Nästa steg är en produkt som heter CI7, står då för Control Iron i det här fallet. Den är då tanken till den som vill ha en lite torigare utseende på produkten, men väldigt mycket förlåtande egenskaper och väldigt mycket vikt, tåhäl i det här fallet. Mycket bra. Snygga grej. Tackar för det.